Välkommen till Bandjournalen 11 januari 2026. Ja, det är en söndag precis som vanligt. Och det här är ett avsnitt som kommer att handla om mirakel, om lögner, om gitarrer av trä. Och varför inte om klockor som kostar lika mycket som en stor herrgård. Och vi börjar med Paul Stanleys unika gitarr. Ni kommer ihåg det här specialbyggda köksbordet han fick från en firma som heter Black Forest Wood för det blev ett halvår sedan ungefär. Samtidigt så satt snickarna där och gjorde en specialbyggd gitarr till Paul som man då även tog och filmade och gjorde en dokumentär på närmare 30 minuter. Det är nörderi på väldigt hög nivå, men vi tar en liten titt på den här för att de här grabbarna, ja, de är snickare på riktigt alltså. Black Forest Superglue, also great for sanding. So once their frets are leveled, we're going to tape off the fretboard. That way I can dress the frets completely. I can sand them all the way up and attend to my edges to make sure nothing's sharp. And we're going to sand it all up to 4,000 grit, and then we're going to bring it to the polisher and buff them nice and shiny. Here you can see I'm sanding up the neck, getting that up to a complete finished surface. We're going to sand it to 320 grit, and then we're going to stain it completely black with some alcohol dye, and then we're going to sand it back later to give that really cool faded effect. Here we're applying our Black Forest LED oil to the neck to give a nice smooth satin finish, and we're going to apply 4 coats to the neck back as well as to the headstock, and I'm going to be sanding with 600 grit in between each coat. It's super fast. Start to finish was maybe 30 minutes for this whole neck. Ja, från kärlek till hantverk. Det är väl, är det motsatsen det eller vad blir det? Hur som helst i alla fall, det här handlar om låten Beth. Historien kan vi ju. Peter Criss skrev den. Eller gjorde han det? Vi har ju Stan Pandridge. Ja, det är som så att det finns en podd just nu som Gene Simmons är gäst hos en pöjk som heter The Rock Professor. Men vi drar det här ett kort område. Låten heter Beck från början. Och det var Mike Brands fru Becky. De här 3, Pandridge, Chris och Mike Brand, var ju med i bandet Chelsea som Peter var med i innan Kiss. Hur som helst, låten hamnade i händerna på Bob Ezrin och han arrangerade om den för Destroyer. Men ja, enligt Gene Simmons så skrev inte Peter en enda ton på den här plattan. Och inte heller på Baby Driver som kom på ett senare album. Det här är bara skivbolagspolitik. Och inte nog med det, Gene hävdar också att trummor inte är ett instrument och att Peter Criss inte kan spela några instrument överhuvudtaget. Ja, det är ord och inga visor och här är Genes version på sanningen. Eller? Peter does not write songs. He doesn't play a musical instrument. Drums are not a musical instrument by definition. They're called a percussive instrument. Really important, sometimes extremely important in a band. It was for us. But you cannot play a drum fill that can be copywritten. But you can come up with a riff that you can own and a melody. Samtidigt som Gene pratar så talar Peter Criss från hjärtat om sin nya platta. Den känner ju till sen förut, men vi ska ta och lyfta en låt som heter Walking on Water som handlar om Peters kamp mot bröstcancern år 2008. Och för att citera Peter: jag bad intensivt och Gud gav mig ett mirakel. Jag kände, och jag skojar lite, att jag verkligen kunde gå på vatten. Det är starka ord från en man som har överlevt det mesta. Och så var det här med skivan då. Vill du kunna köpa den? Ja, först så försvann den ju digitalt från Bandcamp. Den har funnits
och finns fortfarande att köpa ifrån Apple Music. Men allt det där är en massa meck. Bengan var först i Sverige med att kunna sälja den här. Jag tror att den fortfarande är slut. Och nu har även Ginsa gett sig in i den här historien och plockat in åtminstone en CD och en LP. Och hur det går med lagsaltat och sånt där hos de här två giganterna på svenska marknaden, ja, ni får gå till respektive hemsida och kolla hur det ser ut precis just nu. Och sen så ska vi återvända till den vi har haft uppe förut, nämligen Eric Singer och hans låtbidrag till en väldigt speciell klocka som heter, och nu med reservation för min franska är kass, Blancpain Grand Doublé Sonnerie. Jag tror att det står där nere också hur det stavas. Liknande så jag vet. Hur som helst i alla fall, prislappen på den här har vi räknat ut. Översatt från schweizerfranc till svenska kronor så kostar den här 20 miljoner spänn ungefär. Och den görs självklart ett fåtal exemplar per år. Men unika fortfarande, frånsett allt det här, är ju ljudet. Jag ska bjuda på en liten film, den är kort. Men dels får ni höra Westminster, där plinget, alltså ni vet vad jag menar med Westminster. Och det andra plinget, det är det som Eric Singer har skrivit, en 4-toners melodi. Håll till godo! Definitivt en kandidat för heta urverk, eller hur? Och ingenting man köper för veckopengen direkt. Inte någons veckopeng skulle jag vilja säga. Ja, och så har vi det här med liveboxen. Det är nog inte sista gången vi tar upp den, utan det är många svenskar som har felanmält att den här Dolby Atmos Blu-ray-skivan som ligger med är felaktig, inklusive undertecknad. En del har blivit erbjudna 10% rabatt på totalsumman, och med tanke på att plattan kostar 3 500 spänn i runda slängar. Så kan ju 350 kronor i alla fall vara ganska trevligt. Men vi som har sagt nej tack, det vill vi inte. Vi vill ha rätt utgåva. Då har man utlovat en ny box. Och min box ligger just nu i posten och väntar på att få komma fram. Och så gäller väl för de flesta svenskarna. Så att vi får avvakta till nästa söndag med att ta rätt på. Fick vi en korrekt Dolby Atmos-skiva eller fick vi en ny box? Helt gratis. Vi får se nästa gång. Heta Vax? Nej. Inte den här helgen heller. Men nu har faktiskt skivbolagen börjat att ge ut en hel del intressanta plattor. Vilka vi ska ta upp nästa gång. Men innan dess så har vi ju topplistor. Och i fredags klockan 06.00 så kom det en topp 5-lista från Marco, från mig, och från övriga gänget. Roger och Daniel. Och gänget blev ganska chockade över min topp 5-lista som var framaskad av 300 album jag har lyssnat på under året. Jag har varit lite överraskad själv över deras val, men ta en titt. Det är 3,5 timmar, men det är det värt. Och sen i går lördag så var Marco och jag på någonting som heter Lilla skivmässan i, nu ska vi se, Slakthusområdet, alltså vid Globen ungefär. Bara ett stenkast från de här kissmaskerna som vi pratade om i Berns julkalender för någon månad sedan. Hur som helst i alla fall, om ni kollar på den så kommer ni att få höra om en otrolig kissnyhet anno 1974 som få visste om, men som vi fick reda på igår. Och inom kort
så kommer det en podd eller en vlogg om denna lilla skivmässa. Kan varmt rekommendera den. Men i och med det här så är det slut för idag. Tack för idag. Jag kan redan nu utlova en väldigt välmatad Bandjournalen till nästa vecka. För nu börjar nyheterna att rulla in. Tack så länge. Hej på er.